Tjena. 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 Du, Alexander heter jag, vad heter du? Braje heter jag. Braje. Isländskt. Braje. Braje. Braje, ja. Hur gammal är du? 24. Mm. Du står ungefär som du står och laddar upp inför en match där och kickar. Ja, alltså jag är ju lite fotbollsspelare så. Du är det också. Ja. Jag har spelat fotboll så länge jag kan minnas. Och det har betytt jättemycket för mig. Jag älskar ju fotboll liksom. Jag tycker det är skitkul att spela. Det är en stor del av mitt liv. När man spelar fotboll så är det väldigt mycket glädje. Framförallt när man är ett gött gäng som har kul ihop. Man vill ju tro att han är rätt teknisk. Jag säger motsatsen. Nej. Nej, men drömmen om att hålla på med musik har ju alltid funnits där. Bredvid fotbollen. Jag har alltid haft den i tankarna. Jag har hållit på med musik sedan jag var jätteliten också. Allt tyckte det var jätteroligt och sjungt och var ett sätt att koppla av. Men jag skämdes lite för det. Jag sjöng på alla skolavslutningar och så när jag var liten. Men sen började det bli lite småtöntigt, jag blev lite reta för det. Så alltså då slutade jag faktiskt att sjunga. Braje, det skulle vara så härligt om du faktiskt kan sjunga fint. Hoppas att jag du ser charmig ut. Du har glimten i ögat. Härligt smile. Tack ska du ha. Vi vill se om en stjärna föds här nu, Braje. Mm. Vad tänker du köra för någonting? Jag kör Feeling Good med Nina Simone. Oj! Yes. Bra. Snackar du. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. And breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good, oh, oh, fish in the sea, you know how I feel, don't you know it, rivers running free, you know how I feel, oh, freedom is mine, and I know how I feel, it's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Yes. Viking! Vi har fått en soul-viking. Oj, oj, oj. Fy fan. Det här lurar mig totalt. Jag kommer att feeling good hela helgen. Ja, jag tror alltså, du vet. Va? Tack ska du ha. Tack ska du ha. Bam. Men vad är det med alla fotbollsspelare från Göteborg som kan sjunga? Men det blir ingen mer fotboll för Braje. Nej. Det ska bli hur roligt som helst att åka på slutaudition. Att kompisar och så vidare säger att man sjunger bra, det är en sak. Men nu har jag ändå fått liksom ett kvitto på att jag kan faktiskt sjunga liksom. Så att, jag är skitglad över den här.